Yum draw! Yes! Motor City. I'm always just two steps behind ya. Don't wanna do it. Don't wanna do it. Let's face it, you were far too kind of. Had to do it. Had to do it. Got nothing but to seek your presence. When you stand in front of me, I'm speechless. Got nothing but to hide my senses. I won't do so, but you're my weakness. Got nothing but to hide my senses. I love you so.
but you're my weakness. Eller person, ja, någon slags varelse som är ledsen och som har sitt hjärta krossat. Och så ritar jag den andra personen bredvid. Och vad, det är den personen bredvid. Du ser ut två som... killar. Nej, jag känner, nej, det är könsneutrala. Okej. Så att, det var ju... Han som du satte pilen på, tänkte jag, han är ju glad. Den andra var ju förkrossad. Ja. Ledsen. Ja, precis. Ja. Tänkte jag, då måste du vara glad. Ja. Så det var ledsen, mitt emellan, tänkte jag. Mitt emellan. Ja. Hur mår du? Ja. Jag vill inte stäppa över mig.